jetzt. Mm. Här sitter jag vid Posthusplatsen på Malmöfestivalen och har riktigt mysigt med två av bandmedlemmarna i Atlas Using Grip. Hur känns det här i solen? Det är jävligt gött. Jag väntar länge på solen. Det känns som att ni har väntat länge på Malmöfestivalen också. Ni är ju ett Lundaband och har funnits nu i 6 år. Men det är ändå bara första gången som ni spelar här. Hur kommer det sig att ni inte har varit här tidigare? Jag vet inte riktigt. Det har nog inte varit rätt tillfälle. Jag vet inte. Det var perfekt i år liksom. Med de banden som spelar idag och så vidare. Och vi har inte jobbat upp oss särskilt hårt i Sverige heller. Så det beror nog på det ganska mycket. Ni är ju... Jag har en känsla av att ni är större utomlands än vad ni är i Sverige. Var tror ni att ni är som störst? Så... Där vi har varit och spelat, och där tror vi är störst, det är nog Tyskland. För vi har spelat absolut mest i Tyskland. Ja. Det är ett land som vi satsar ganska hårt på också. Vi har bäst distribution av nya plattan där också. Så det är ett jävligt viktigt land som turnerande band. Ja. Att ha, liksom, det är som en hubb för hela Europa. Du måste åka genom Tyskland vart du än ska. Liksom. Så att kunna göra bra spelningar i Tyskland är helt viktigt. Om ni vill beskriva er typ av punk, för det känns inte som punk-punk, utan det känns som något speciellt. Hur skulle ni beskriva er typ av musikgenre? Jag vet inte, alltså, jag tror att när de flesta människorna tänker på punk så tänker de typ på Sex Pistols och skränig punk. Liksom. Jag vet inte. Vi spelar väl någon slags, jag brukar säga att vi spelar någon slags melodisk punkrock. Folk gillar att kalla det för skatepunk, någonting som var stort på 90-talet. Och det är sant, när vi började spela så lät det väldigt mycket... skatepunk liksom, och snabbt och mycket melodiskt och skit, men jag vet inte. Det är mycket hårdrocksinfluens också, så jag vet inte om den vanliga lyssnaren hör det, men vi försöker ju att långsamt dra bandet till att bli ett riktigt stort hårdrocksband. Ni har lärt känna varandra ganska väl, kan jag tänka mig, under så 6 år. Vem festar hårdast av er, om ni ska vara ärliga, i bandet? Så det, jag vet inte, jag väljer väl mina tillfällen, om man säger så. Jag vet inte, du kan vara ganska bra på det ibland, och ibland så är jag nykter hela turnén, så det... Max är rätt bra på det, kan jag tänka mig. Ja. Hur ser en äkta så efterfest efter ett Atlas Using Grip-gig ut? Alltså det brukar väl vara att man får lassa bussen först liksom. Har man tur så sover man på en clubflat ovanför där man spelar. Så lastar man dagen efter, det känns så jävla kul att lasta dagen efter då, men... Man dricker lite bärs och sen så hänger man med folk som är på stället, och är det helg eller en bra dag så kan man ju sticka vidare. Liksom. Kommer ni ihåg en speciell efterfest, det känns som ett riktigt moment i någon rolig liten stad någonstans i Europa eller världen? I lördags i Hamburg. Vad hände i Hamburg då? Jag vet inte, alltså vi spelar precis vid Reeperbahn, den sjuka gatan. Det är som att åka en tidsmaskin eller någon slags... teleport till något sjukt, jag vet inte, det är bara så jävla bra drag där, och det är sjuka människor, det är liksom, det är ju bara helt sjukt. Och sen så jag och Julian och Per, kille som är med och säljer t-shirt och sånt, bara gick en runda liksom, och så kom man till en liksom gågata, det är bara klubb på klubb och är liksom neon, och det känns som man är i Las Vegas. Senaste platta har ju blivit väldigt hyllad av de som tror sig veta allting, kritikerna. Hur tycker ni bemötandet från fansen har varit? Jo, det är liksom... Vi släppte plattan i maj. Och det var meningen att vi skulle släppa den tidigare. Men så var, vi var ute på turné i mars, april och maj innan plattan släpptes. Och redan då har vi inte varit ute och spelat i Europa sedan i höstas. Liksom. Och redan då märkte man liksom att shit, nu kommer det mycket mer folk. Och peppen på plattan innan den släpptes var ju enorm. Och nu, de här två spelningarna vi gjorde nu var ju, fick vi helt bra bemötande, och det är ganska spännande, för vi har ju liksom inte gjort någon turné efter att plattan har släppts sen.
Så vi ska ut med Millencolin och spela förband till dem i 2 veckor nu. Då kommer vi märka, kommer de märkas lite, även om det är, de är där för att se Millencolin. Så. Men framförallt när vi åker ut i november håller vi på att boka en headline-turné. Och då kommer vi nog, liksom ett halvår efter plattan är släppt, så kommer de märkas helt och hållet. Man kommer att se hur mycket det har vuxit liksom. Det är lite en del av framtiden, men vad förväntar ni annars av 2012, så här, precis efter en plattorna, om man vill få ut mer, eller kan ni känna er trygga och lägga er tillbaka bara och fan vara, ja, lite soft nu liksom? Jag vet inte riktigt. Jag känner att vi kanske borde släppa någonting till. Ingen fullängdare, men en liten pryl liksom, för att hålla intresset igång. Sen känner jag att det är dags att vi drar från Europa också och spelar någon annanstans. Och ge det första chans. Liksom. Jag tror att vi kan nog turnera ett tag in på 2012 på den här plattan också. Just eftersom att vi liksom gör första turnén efter den släppte i november. Så jag tror bara det är bra att bara turnera som fan i våren och se vad som händer. Gör festivaler på sommaren. Och vi, eftersom den kom så sent på plattan, så kunde vi inte göra så mycket festivaler detta året. Så vi får satsa på festivalåret 2012. Det låter jättebra. Tanke till framtiden. Tack så mycket för att ni ville. Tack.